Då rensar vi paletten och så beger vi oss mot Drottningtorget för att besöka Marie Antoinette. All right, här står jag med ägaren till Marie Antoinette, Alex Pjackis. Vi lyckas välja ganska mycket av vad Malmö vill ha. Att man kanske vill bara glida in på en cocktail, sitta i barn och dricka ett glas vin eller komma hit på en enklare middag till de lite mer avancerade middagarna. Det är ju väldigt mycket fransk matlagning i grunden, men sen använder vi ju svenska eller skånska råvaror som är i säsong. Och varför heter stället Marie Antoinette? Från början så hade vi koncept, men vi hade inte ett direkt namn som vi visste vad vi skulle kalla det. Och då hade vi fått första fakturan med adressering Drottningtorget 6. Och då började jag tänka, var det ingen drottning då som var lite spännande och rolig? Tyckte om festlighet och mat och dryck. Och en vacker dag så trillade Marie Antoinette ner som ett namn. Så blandade vi egentligen också där fransk romantik möter Malmö och Skåne som industrisamhälle. Så det blev en röd tråd från början till slut. Tack så mycket för detta. Tack för det. Jag smakar mycket ni vill. Ta den här.